stenåldersmänniskor, hur tycker du de alltså, är? Saken är? Nu är inte några stenåldersmänniskor här och kan försvara sig. Nej, jag vet. Men alla stenåldersmänniskor är rasister. Jag vill säga först och främst att jag gillar scientologerna, men jag ogillar mordhot. Så jag försöker anpassa till det. Jag är alltså för att man lurar människor. Lurar på dem idiotiska åsikter och mjölkar om pengar. Jag tycker det är bra. Tummen upp, scientologerna. Låt mig vara. Handla emot. Jag har dessutom livvakt. Men alltså, du är så jävla snurrig nu. Man fattar inte vad du säger. Jo då. Jag fortsätter. Ja. Nej, men du har snackat om hjärtat för att du är lite snurrig. Vi har snackat så pratar jag med min son. Men, här är 16 månader. Singo, jag vet. Men vad heter det? Hör du lite för högt skratt? Men lyssna nu då. Ja, lyssna nu då. Det finns ett problem som är att det kommer hela tiden nya tekniska uppfinningar. Mm. Och man känner, är det här en skitbra grej? Jag vill ha när jag känner begäret. Men är det bara trams? Är det så att vi håller på att slösa upp jordens resurser? Behöver alla gå runt med en fotoram som man kan göra så här på? Som ändå inte funkar. Eller är det bara bullshit? Och jag tänker så här, om man hade en människa från stenåldern så man kunde liksom prova alla idéerna på, du vet. Det här är mobiltelefon. Vad kan ni göra med den, säger stenåldersmannen. Jo, men vi kan prata med människor var de än är på hela jordklotet. Då skulle stenåldersmannen säga, grymt, kör på det. Det är en skitbra grej. Ni har löst ett stort problem. Det här är en spis. Man behöver inte göra upp öppen eld. Toppen, säger stenåldersmannen. Men det här är en minimoto. Eller det här är en segway. Stenåldersmannen skulle nog ändå kunna känna, nej, nu fattar jag inte riktigt. Eller liksom, det här är en hästtransport. Och stenåldersmannen bara, vad ska ni ha den till? Jo, vi har hästen inne i lådan. Men vad är det som är framför lådan? Det är en bil. Vad har ni bilen till? Men den ersätter flera hästar. Det är som en jättehäst som man kan åka inne i. Men varför ska ni då ha hästen bakom? Varför åker ni runt? Om ni redan har ersatt hästen, varför ska ni ha en låda med hästen? Och varför kan inte själva lådan åka? Men en hästtransport är ju ett släp. Den har ingen motor. Då måste man ju dra den. Men varför åker ni inte på hästen? Varför sätter ni inte bara direkt på hästen och åker på den? Och slipper allt skit. Jo, men för att en bil går 100 gånger snabbare. Okej, men vad ska ni med hästen till om ni ändå har ersatt hästen? Vad ska ni göra när den kommer fram? Ja, då ska vi åka på hästen. I en stor oval bana. Men varför det? Varför åker ni inte bara bil där i sådana fall? Alltså, det är bullshit. Vissa grejer är bara bullshit. Och hästtransport är bullshit. Riktigt skit är det. Ja, för det vore mycket bättre att ha levande hästar på motorvägen. Ät upp dem! Det har kommit en tuffare ras till stan, helt enkelt. Vi kan inte hålla på att dalta. Alltså, evolutionen har vunnit. Det är vi som är... Vi kan inte hålla på att dalta med en massa meningslösa djur. Vi kan ha fem kvar på Skansen. En långhår, en korthår, en svart och en vit. Och så har vi dem där. Vi kan ju fan inte köra runt med dem in i stan. I släpkärror. Vad skulle hända om man ställer... Det är ju inte värdigt för 5 år. Tänk om man ställer ett barn bak i en släpkärra som man hyr på Statoil. Nej, men det kan stå här bak, unga, och hålla i. Det är inga fönster, ingenting. Kör vi 110 på motorvägen, krockar vi så dör ni allihopa. Så gör man ju med hästar. Det är ju det man gör. Och testa. Det är fruktansvärt ovärdigt. Oh, tack så mycket, Kristoffer. Tack. Det var bra, tycker jag. Nästa fredag. Han är jätteupprörd.